they accept the now then her eyes on you. So then her inom I datorerna digitalt from under you. From the so du vet the her det är som normalt. Det är normalt. Det är normalt. Men de också har ögon. De också. Alla har ögon. Överallt finns det. I alla hus vi får det här. Övervakning. Och den här. Uppifrån. Här också. Stiliserat. Allt är stiliserat. Och här också i havet man tänker det fiskar. Men det är inte fiskar. Man tänker. Så alla säger att det fiskar. Men det är inte ögon. Abstrakt sätt att visa att vi har jag tänkte först att det var en bikini någon som är ute och badar det är intressant men det är ormar så det är olika den vägen jag förstår vad du säger när man tittar länge för jag stod och tittade för jag stod där bakom den här den här och tittade på den här han lyckades spela in den. Det ska vi göra. Men det här är helt... Varför har du den där... Nu frågar jag som du har frågat dig på skolan. Varför har du den där färgen bakom? Är det kvinnorna? Igen, lite grann. Nej, det bakom sitter väl första har brunnet. Den här det var lite orange. Ja. Lite orange. Och efteråt jag tänkte jag måste ta ros på. Så det blir den här nyansen. Titta där. Ja. Man kommer tillbaka hela tiden, men det är mer brunt. Men jag älskar den här färgen. Jag älskar. Men jag tänker här, det är mer... Och den färgen betyder någonting. Det betyder otroligt mycket för att jag tänker vilken är brunt. Först jag tänker jag ska göra den här mer här, men samtidigt tänker jag det räcker. Annars blir det att man tappar den här. Vi måste börja gå, vi ska träffa hemma. Vi ska möta upp hemma, vår dotter. Ja, vi måste. Det är så mysigt att träffa henne, hon bor ju här i London. Ja, precis. Jag är så glad att du vill lyssna, då förstår du.